Någon gång kan det hända även den bästa att kommandoraden inte är det optimala sättet att hantera sin databas på. Antagligen kommer man fram till att det borde finnas smidigare sätt att hantera databasen än att skriva kommandon dagarna i ända. Vi har kommit fram till POPMyAdmin som är då ett sätt vi kan använda oss av för att hantera och administrera databasserver av typerna MySQL och MariaDB. Precis det som vi ska göra på den här kursen. POPMyAdmin är ett webbaserat program skrivet i POP som vi använder för att hantera våra databasserver med. Det är mycket populärt att köra just POPMyAdmin. Det är nästan till och med så populärt att det har blivit standard 1A-sättet för att hantera sina POP-tabeller, eller förlåt, sina MariaDB och MySQL-databastabeller. Så vad är då POPMyAdmin för någonting? Ja, det är ett webbgränssnitt helt enkelt, ett webbaserat program för att hantera de här databaserna. Vi kan med POPMyAdmin importera data från andra tabeller, vi kan exportera data, vi kan göra importer och exporter på smarta sätt och på mindre smarta sätt. Vi kan på många, många olika sätt hantera databaserna. Vi kan skapa olika grafik av olika pdf-er och liknande. Om vi har någonting, vi har en drös tabeller som vi vill titta på, vi kan generera pdf-er utifrån de här tabellerna och så vidare och så vidare. Vi kan se live-övervakning av hur statusen är på vår databasserver för tillfället och så vidare och så vidare. Det finns dock, eller det finns även ska jag säga, ett litet begränsat stöd för att gå till ett så kallat designerläge för att visuellt se vilka tabeller man har, vilka databaser man har, kopplingar dem emellan och så vidare och så vidare. POP är det absolut vanligaste sättet att hantera sin databas på. POPMyAdmin är ett webbgränssnitt som vi lägger ovanpå databasservern. Eftersom databasservern MariaDB funkar på det sättet som det gör så kan vi använda vilket program som helst för att hantera hur den funkar. Exempelvis så finns det en stor mängd alternativ till POPMyAdmin. Eftersom POPMyAdmin är ett webbaserat system så får vi aldrig upp den här riktigt snärtiga hastigheten i det hela. Vad vi än gör så klickar vi ändå på en webbsida för att göra någonting. Missförstå mig inte, POPMyAdmin är extremt smidigt att jobba i, men det finns ännu bättre alternativ. Jag har på sidan här en lista över några utav alternativen till POPMyAdmin som vi kan använda oss av. Testa gärna någon av dem. MySQL Workbench är exempelvis en liten personlig favorit när jag har tröttnat på POPMyAdmin. Så alternativ finns till POPMyAdmin. Så, hur gör vi då för att installera POPMyAdmin? Hör och häpna, det är inte så krångligt som man skulle kunna tro. Apt install POPMyAdmin, helt enkelt. Och då installerar du POPMyAdmin. Den POPMyAdmin ska sägas som finns i Debian repositoriet. Det är inte i vanlig ordning som vi har kommit fram till flera gånger tidigare. Debian repositories innehåller inte det absolut senaste av programvaror. Det innehåller däremot det mest vältestade av programvaror. Om du vill installera POPMyAdmin som fungerar alldeles strålande så apt install POPMyAdmin. Om du å andra sidan vill installera Bleeding Edge-versionen av POPMyAdmin så surfar du iväg till popmyadmin.net, alltså POPMyAdmins officiella webbsida. Och därifrån ladda hem källkoden. Källkoden i det här fallet är helt enkelt en zip-fil innehållande POP-skript
och lite HTML och CSS i vanlig ordning. Så kan du ladda hem det, sätta upp en ny virtuell webbrot och köra det därifrån. Eller alternativt apt install PHP med admin. Vi använder apt-install för det absolut mesta som vi använder oss av i Debian-väg. Allt som finns i Debian repositories är bra att använda sig av. Det är felkontrollerat, det är stabilt och när det kommer en uppdatering så kommer det där helt enkelt ihop med allt annat. Det finns naturligtvis att tillgå andra webbsidor där man kan ladda ner nyaste Bleeding Edge-versionen av Nano exempelvis, men det behövs för det mesta inte. Så, det vi ska göra nu är helt sonika att installera PHP My Admin och titta på hur PHP My Admin kan tänkas fungera. Ska vi skriva lite grann i konfigurationsfilen att få den att fungera på det sättet som vi vill också. Häng med!